Rött. Jaha, okej. Okay. Kan du inte lägga... Oh! Oj, oj, oj! It's fine. God morgon och välkommen till Simulatorsöndag. Christian Hedlund heter jag, jobbar normalt som röstskådespelare men jag slösar också med folks tid på internet extra mycket på söndagar. För då är det Simulatorsöndag. Och den här söndagen är ju speciell för min... Jag vet inte om han blir shotgun-partner, men ja, det funkar ju faktiskt i polisbilen. Det är olyckligt i det här fallet kanske. Precis, jag vet inte. Mats Nyland! Det vet man aldrig. God morgon Mats! Då ska jag slösa min tid också. Gud, det känns lite som att... Alltså först ska vi säga tack till Patreons som har köpt det här spelet. Och det är Police Simulator Patrol Officers. Som dessutom finns till current gen-konsolerna. Och vi kan ta det sen, men jag blev lite sugen. Men av fel anledning. Ja. Som man så ofta blir. Men alltså, det här... Jag drog ner det bara för att testa det här om dagen. Och det känns... Alltså jag måste ju säga, du som tittar ser ju att jag har redan spelat 8 timmar och 16 minuter av det här. Vad är för... Det är på samma gång helt fantastiskt och superkast. Men visst är det... Det här är första gången, jag ska inte gå händelserna för... Men det här är första gången som det känns som att det är lite som när vi började med Simulator Söndag. Ja, jag menar oftast när man... Vi börjar med ett spel, men vi har gjort 60-70 stycken. Då känns det ju liksom direkt att ja, men det här är ju bara piss. Liksom. Det här har man inte ens försökt. Alternativt, det här är gjort med kärlek, det här är bra. Liksom. Men det här är mer... Ja, alltså, det är ju inte så bra, men det är rätt kul ändå. Ja, exakt! Och samtidigt så känns det som att så här, när man tittar på det så bara, åh, det är Unreal Engine 4. Det är ju liksom en av de mest kapabla... last gen grafikmotorerna som finns. Och sen ändå det känns det som att de utnyttjar den till max, va? Exakt! Och bara alla gratis assets vi kan ha. Så. Ja. Jag vet, ja. Lite som, vad hette det? Det här där man hoppar Icarus. Va? Din Hall gjorde efter DayZ. Jaha! Du landar på en planet, du ska utföra ett uppdrag genom att typ levla upp genom olika nivåer av teknologi och sen du är klar så flyger du därifrån igen, så börjar om på nästa planet. Det var också bara så här, fienderna var typ djur som följde med Unreal. Zero effort, och så tog jag liksom fullpris för det. Folk var lite sura. Ja, men alltså det är verkligen så. Unreals Asset Store, de här får du gratis. Men det finns ändå, nej det finns någon, ja vi ska hoppa in i spelet. Och jag vill bara direkt, det står ju att hon heter Emma Davis, min officerare här, eller konstapel. Men jag har döpt om henne till Lin Erner, för att hon ser ut som Lin Erner. Så att, jag vill att du, om du ropar på mig så vill jag att du ropar Lin Erner, konstapel Erner. Min heter ju Frank Miller och tecknar banbrytande serier på nätterna när det inte är polis. Oh, nice. Men du, vi sätter igång och så ska vi se om det här, om det ens går att köra multiplayer. Vi tror det. Man vet ju aldrig. Då ska vi se, nu loggar jag in här. A new day in the office. Check the available shifts. Each week you can request up to 4 new shifts by taking a day off. Och jag har precis låst upp en ny del av stan, så det här har inte du. Alcombi. Är det? Den har inte jag, eller... Finns det fler? Vilken är den stor? Ja, precis. Jag har den nere till vänster. Conway har jag inte låst upp. Callahan. Va? Callahan Financial District har jag låst upp. Fan, hur mycket har du spelat egentligen? Jag är i första distriktet. Ja, jag har hela den högra där stora. Och sen så har jag Baytown, Callahan Financial och Jefferson. Oj, kolla! Ja, vad händer? Ja, men kom det upp på min karta här. Och jag har aldrig... Alltså, de här två poliserna som vi cosplayar som nu behöver D-vitamin. Jag kan ju säga direkt att jag kör ju med en 360-kontroll för att, alltså det funkar med tangentbord och det blir lite bökigare med handkontroll, men jag tyckte ändå det var lättare att
köra bilarna på, med handkontrollen. Så jag kör faktiskt med handkontrollen. Ja, kanske jag borde göra, men då får du köra bilen. Ja, men då gör vi så. Okej, okay, så jag kan välja Callahan, ett nattskift, eller Callahan Financial Sector, nattskift med bil, eller dagsskift i Baton. Det ser ut som att jag bara hänger på vad du väljer här, så att välj vad du vill. Jaha, men då tycker jag vi börjar med ett dagsskifte, för det är på nätterna alla the crazies come out, och då är det väldigt roligt. Jag har tagit så mycket. Level 11, hur mycket hade du spelat, sa du? Vi pratar inte om det. Level 3. Vi pratar inte om det. Här nu, 20-25 minuter. För man, det här tycker jag om, som vuxen som har begränsat med tid, att kunna välja hur långt ett skift är i realtid. Det är väldigt skönt. Mellan liksom 15 minuter och 90 minuter. Det är supernice. Så det är faktiskt skitbra. Det här spelet har någonting. Någonting. Lite slip så skulle det kunna bli ett riktigt spel. 20 minuter, start shift. Ska vi se vad som händer. Poll officers must also obey the law. Jag vet inte om jag håller med om... Multiplayer. Your shift, your first shift with a partner. Please be aware that we won't give you any hints while playing with a partner. Aha. Då får vi använda oss av handboken. Är det där du? Är det du? Men titta! Och du får ingen namnskylt ovanför det. Oj, nej. Den där trötta blicken. Jag ska göra ett drogtest på dig. Men blir de enda i stan med uniform på andra sidan. Men jag kan ta på mig hatten genom att trycka på högra spaken. Kolla här. Jag gör det på något sätt. Hur jag vet då? Inte vad det är på tangentbordet. Jag vill också hatt. Vad är kontrollerna där? Okej, så den där kan man få. Jag disablar callouts över radion för att det känns som att det blir bara jobbigt att behöva ha dem. Nej, vadå? Vill vi inte åka och rädda vem det nu var? Oj! Vi har fått en stor bil! Men det här är ju DLC. Jag har köpt DLC. Ja, du vet hur det är med mig. Ja, jag vet hur det är med det. Okej. Så. Vi beger oss då. Det här var ju fel. Ska vi inte åka dit? Kolla, arrestera. Arrestera? Vad står det? Naha, arrest and transport criminals. Det är vår uppgift idag. Men dra på radion igen. Tänk om det kommer. Ja, jag gör det. Jag gör det, så får vi se om det kommer. Så. Är det du som blinkar eller jag som blinkar? Jag blinkar. Jag blinkar inte. Jag sitter i passagerarsätet. Man vet aldrig. Nej. Då ska vi se. Det är så här. Man ser ju att så här, människorna ser ut som alla passagerare i Trains in World. Och bilarna ser ut som alla bilar i Trains in World. Och i det här Matrix-demot som de släppte också för den delen. Himla märkligt sammanträffande där. Ja, det är konstigt. Oj, han kör mot rött va? Den där tar vi. Tar vi. Nu fick han. Nu stannar han för att det blinkar och så ställer vi oss bakom. Nej, vänta, han drar. Jag har inte flaggat honom. Vänta. Jag flaggar honom. Vad hände? Shift over. What? Jag fick skjuta hans däck. Så här. Det som är väldigt intressant är att det här spelet är ju en riktig paragrafryttare. Alltså du måste göra allting helt rätt. Det du ser där uppe är ju på nollan poäng. Det är liksom så här service points, saker jag gör rätt. Och sen är det conduct points som jag inte ska helst få minus utav. Men jag har fått minus varje dag tror jag. Okej. Okej, vi har traffic stop. Kom igen. Hoppa in. Hej. Sa pojken. Du drar på sirenen direkt där. Ja, men det är traffic stop. Nu. Då har folk på sig för... Världens tystaste bil. Flytta på det. Hallå. Ringde en ambulans igår. Då stannade ju trafiken. Det var ingen som flyttade på sig. Nej. Jag hör inte min bil. Hör du bilen? Ja. Jaha, jag hör inte ett billjud. Säkert någon bugg. Det känns ju lite som på jobbet. Jaså? Fast det är mer trafik i Stockholm än vad det är här, kan jag säga. Ja, här var väldigt lite. Hör ingenting. Och en i och sig 4:30 på morgonen, det är klart det inte är någon trafik. Ah. Oj, där spanar lite trafik. Ja, nu då. Jaha, och så var det en sån här. Kolla. Då ska vi parkera vid sidan. Och sen så ska vi stoppa bilar här. Så de här kan nu vi
typ stanna och göra poliskontroll, då måste man ta upp lilla spaten här. Och så när det kommer bilar så måste jag hålla... Har vi den? Den flyger där. Den här polisbilen. Gör den det hos dig också? Svävar över trottoaren, ja. Ja, det är framtiden. Stopp, stanna, stopp. Bra. Jag stannar så hårt så vinner du den, Alexander. Och sen så, då kommer han behövas köra in till kanten här. Och så okay. Kan du gå och göra ditt jobb. Och så tar jag den här. Hey, hey, pull over to the side of the road. Så. Ja, hon lät arg. Ja, ja, ja. Hon har riktig jävla... Man fuckar inte med den här med konstapel Lärner. Det gör man inte. Så, då tar vi background den här. Check, nu ska vi se... Så först måste man berätta varför du har blivit stoppad, och i det här fallet så är det ju stopp. You are requested to cooperate for a routine check. What can I do to cooperate, officer? Och sen så ska jag då kolla henne. Let me see your driver's license and if available this vehicle's insurance please. Okej, ja. Vad heter hon? Jag är lite nervös, gör inte det. Jag tror hon döljer någonting. Ja, då får du plocka ut nå och friskarna för fan. Jag orkar aldrig kolla om hennes ID har gått ut. Vad är det för datum? Då ska vi se. Det låter som vi. Vad är det för datum? Det är alltså månaden är först, för det här är USA. Så den här går ut 11 ja, det är december. Månad, dag. Just det. Månad, dag, år. Men eftersom hon... Jag ska kolla hennes bil i datorn. Så då går jag till registreringsskylten. Zoomar in. Och sen då ska jag bläddra fram till henne. Så hon har... registreringsbevis, hon har försäkring, hon har dessutom gun permit. Och hon har... Man kolla skylten när man har zoomat in på den. Med tangentbordet tror jag att det är C. Nej. Oh, det var inget. Det var det visst. Och så, tid. Och så kan man titta här vad hon har gjort tidigare. Hon har inte stannat vid väjningsplikt och hon har kört mot rött, men inga större grejer. Men eftersom det här är en poliskontroll så tar jag ut henne ur bilen och så ska hon få blåsa. Låt henne blåsa för knark då. Blåser gillar det drogtestet. Ja. De blåser på pinnen så vet du direkt liksom. Nej, ja. Ah. Oj då, hon hade amfetamin i blodet den här. Ingen alkohol, men amfetamin. Så jag arresterar henne omedelbart. Nej, jag söker igenom henne. Jag kan inte, eller frisk kan man göra om man misstänker någonting. Men search, eftersom jag tänker arrestera henne så kan jag göra en lite mer. Oj, hon lämnar kvar sin taxiskylt här i luften, så är det. Oj, hon hade två styckna fällknivar på sig. Ja, jag tänker arrestera henne för amfetamin. Prata med hennes kompisar borta så länge. Please, no. Du kan inte söka i hennes, du kan inte söka i bilen och se om du hittar något. För du råkar släppa henne av misstag. Jaha. Jag menar, jag tänkte jag går och kollar igenom bilen så jag tryckte på let go. Skickar mig bara iväg henne. Jag låter någon hämta henne istället för att vi kör henne. Jag orkar inte köra henne tillbaka, så nu kommer vi få hjälp. Vi är inte klara med vår traffic stoppen. Nej, det är vi inte heller, ja. Kolla, han bara körde rakt in och stanna. Cop of the year. Tusant, ja. I'll go ahead and take the suspect stoppa into custody. Vad tar du den där, då? Hey, hey, pull over to the side of the road. Nej, nej! Varför tog han i så? Och det blir lätt för honom att komma förbi nu när det står en polisbil i vägen också. Det här är inte de stora utmaningarna med det här jävla spelet, att det är wonky. Wonky fucking wonky som unreal. Fan. Det är fler taxiskyltar som hänger i luften här. Va? Jag ser inga alls. Vad är du? Jag ser dig springa i low frame rate däremot. Low frame rate Matt springer omkring. Åh nej, ditt ben fastnar! Jag ser inget sånt. Okej, den här bilen ska jag... I've got köra a vehicle tisdag, your nej, torsdag. Can you send a tow truck to my current location? Jag ska aldrig picka de här parkeringsförbuden. Sure, it'll be with men kan ni avsluta ert ärende här borta eller? Ska ni stå här hela dagen? Jag tror att de ska åka nu. Det står en bil i vägen, ska jag flytta på den? Ja, gör det. Vänder precis, parkera på andra sidan gatan här. Kan vi göra. Det här ser... Wow, low frame rate Mats ut och åker igen. Det är väl så här som poliser brukar parkera vid Gullmarsplan, så här ungefär. Ja, titta. Realistiskt. Men ja, det här är ju det här som är wonky. För att vi kommer inte kunna avsluta det här jävla uppdraget. För att den här polisen inte kan föra in den här fången. Hon kommer inte in i sin bil för att hon har parkerat på auktion. Så då blir vi stående här och vi kommer få minuspoäng om vi inte avslutar det här. Så att det är liksom så här, jaha, här är vi. This is my life now. Och nu står en bärgningsbil mitt uppe alltihopa också. Som då ska hämta den här gamla... Ja, men alltså, det är så rörigt! Det är så rörigt! Som vi stoppade, de bara försvann.
här är så tydligt att det här spelet inte klarar av att hantera så här mycket asset stående och så bilar och AI som ska interagera. Så att, Det är det här med AI, bristen på. Men du, den här våra bil åker. Ja, men du, kolla. Den här bilen ser inte jätterätt placerad ut. ge en lapp. Ja, det ska jag göra. Jag ska bara kolla om det är någon jävla knärklangare som har den här. Nej, inte expired license, utan du får inte parkera här. Så här får du en liten bot. Chonk. Okej. Okay. Ja, men du ser ju, hela den här jävla vårt uppdrag bara fuckar ur för att det står nu en bärgningsbil och en poli... Oh! Kör inte sönder vår bil bara, för det är ett sånt jävla härke. Nu har jag billjud i alla fall. När du sitter i passagerarsätet. Du kör ju lite fort skulle jag säga. Vad är hastighetsbegränsningen här? Ja, vänta, jag ska... Rött! Jaha, okej. Okay. Kan du inte lägga... Åh! Oh! Oj, oj, oj! It's fine. Det är lugnt. Ska vi göra det? Ja. Vi kommer. Vi skulle åka vänster där. Nej men. Vad gör du? Nu måste vi ta hand om nej, ska vi inte ta hand om olyckan? Vi är upptagna. Vi är upptagna. Vad gör? Det är lite dåligt nu. Men nu åker du åt fel håll. Ser du GPS? Nej men. Nej. Ja, det är tur att det här inte drar på mina conduct points i alla fall. Oj, här är någon som står i någon. Ja, var det? En nummer två, så. What the hell is... Det här är inte mitt på blanket. Get a room! Hur gör man? Jag vet inte, jag ska säga. Escort to RST. Det är ganska mycket som en robot, vet du det? Så, in med. Escorting you to the police car. Nej, men huvudet. Jag tror att det är här borta. Här. Jag dömer för övrigt lite att när man trycker på M för att öppna kartan. Här står det polisbil. Ja, precis. Kan man inte trycka på M för att stänga kartan? Det är ju polisstation. It's time to take you to the police cell. Kom nu. Så om någon isarresterade mig med en demon och tåna rösten skulle jag bli rädd ju. Då bara, de är här. AI:n har tagit fast över. Fast det är en Terminator-film. Och någon sa hej till mig. Hej tillbaka så får jag plus 2 CP. Dina ben, alltså dina ben! Put in custody. Nej, där var det redan någon. Här, du får en egen. Please stay calm and cooperate. Oj, vad händer? Vad gör hon? Jag tycker det ser ut som hon inte... Det ser ut som hon kämpar emot med benet där. Jag var redo att plocka fram batongen, bara så vet. Du är en tvekande sekund på det. Okej, nu tar vi en hel bil och så kör... Oj! Här har det hänt grejer! Mats, är det jag som... Jo! Vi pratar det. Jag ringer ambulansen. Kan du börja fota? Du tar fram kameran och så fotar alla skador på bilarna och gärna sladdmärken och sånt där. Det har jag gjort. Man kan ju lämna de där skadade på marken. Det är ingen som bryr sig om liksom. Jag vill inte ens plåta dem, ingen bryr sig om dem. Ligger någon och dör på gatan och jag bara kliver rakt över henne. Då ska vi se, det är den 20... Okej, let me see what I can do. Can you hear me? It hurts. Alltså 12 januari. But I think I'm fine. Ja, men det är okej. Okay, good. Skådisarna här, du måste ju vara sjuk. Ja, jag känner det. Det är nog dags för mig att lämna branschen. Precis, om du kommer upp till den här nivån då... All right. I'm just collecting a sample to check. Jag tror inte det är några mer gula pluppar och fota här nu. Okej, hon har... Nej, hon hade... För gränsen är 0,08 promille. Hon hade alkohol i sig, men inte farligt. Plåta allting. Inga droger. Då ska vi bara kolla dit. Ligger ju någon här. Jag kan prata med henne. All right. What have we got here? Jag ska prata med henne. Låg ju bara det och skräpa. Ja, registreringsskylten har gått ut. Den får fan med en liten bot för. Men du kan ju stapla böter. Just det. Men jag hade bara... Jag pratar med en andra här. It will cost you between $50 and $250. Oh, come on. That's so much money. Vi blås här. Se om du har knarkat. Nej, har vi inte gjort. Det är ut som om hon körde på för all del. I'm shocked, officer. I have no idea what happened. Du misstänkt ut.
De där glasögonen. Vilka glasögon? Som hon har. Hon har inga glasögon! Har du en svart tjej med hårband framför dig? Och iPhone-lurar dig? Nej. Hon har glasögon. Mörkt hår, grön klänning. Ja, och iPhone-lurar i öronen. Nej. Hon har inte glasögon. Olika personer. Har den här grå klänning och ja. Bruna ögon till ett asiatiskt ut? Ja. Hon samma, men det är inte samma. Nej, hon den här har inga glasögon. Okej, okay, så hon, ska vi, är vi nöjda så? Ska vi göra en rapporten och skicka iväg dem? Jag gav en rapporten, men jag vet inte riktigt. Jaha. Vi missar något. Ja, men jag vet inte vad. Jag skickar, jag ger henne rapporten. Jag göra. Nej, men du får inte göra om du tar misstanke. Ja, men hon vände ryggen till honom. Hon vände ryggen! Hon såg ingen! Du är så en jädra korrupt polis, Mats. We're finished here. You're free to go. Ger du iväg henne nu? Ja. Hon hade snacks. Då håller vi, tycker jag. Felony. Och nu börjar jag springa i slow motion uppför trapporna. Nej. En fantastisk dag utav konstapel Erner. Vad är mitt skrivbord? Det här är mitt skrivbord. En dag i allmänhetens tjänst. Ska vi se rapporten här då? Mm. Jag tänker att det kommer så där ut, men jag kanske levlar, vi ska se. Jag fick conduct points, fick jag 100 av 100 i alla fall. Jag fick minus 10. Jag gick upp i level. Jag med. Conway har jag låst upp och... Ja, det var det. Okej, okay, ta ett skift till då. Ska vi ta ett nattskift? Ja, och då blir det runt Conway. Det blir väl perfekt. Men gud, kolla, de har verkligen lagt till, du vet, så här, lens flare och smuts på kameran i det här också. När man tittar mot lampan. Men det är så här, ni har använt alla assets ni kunde i Unreal Motor. Det är ju för att det är bara bocka i förmodligen lens flare så får du det. Ja, liksom. Exakt. Ja, men vi tar den här klassiska Crown Victoria. Jag har faktiskt tasat någon som försökte fly från mig. Ja. Jag har gjort det ett par gånger. Hon bara, no, I'm innocent! Och så bara sprang hon. Oj! Du bara gav henne böter omedelbart. Vadå? Kasta skräp på gatan. Du kollar ingen lägg och så. Ah, nej. Men det ska man göra först. Det är då man får, annars får man minus i conduct point. Man måste alltid kolla identitet först. Spelar väl ingen roll. Okej, nu följer vi den här bilen. Hon åker och bromsar jävligt konstigt. För det är så här, AIN klarar inte av att köra i stan. Så därför hon åker och bromsar hela tiden för att inte krocka. Kör lite ryckigt måste jag säga. Är han full eller? Ska vi plocka in han? Vet du, frågan är, kan du trycka på datorn under tiden jag kör? Ja. För då kan du kolla hans registreringsplåt. För nu har jag honom. Oj! Hur då? Men då måste vi zooma in på den, va? Ja, det måste vi. Vi väntar tills det blir... Det var någon som körde för rött bakom oss, men det såg inte jag. Vi väntar till nästa rödljus och skannar honom. Nu har inte jag någon motorljud igen. Vilket kanske är bra, för att den här hastighetsbegränsningen här är 35. Och jag kör liksom på ettan. Rusar liksom motorn hela tiden. Ja, nu ska vi se. Poliskopjur. Nu, ja men nu stannar vi. Nej, vad fan, då blev det grönt. Kan liksom inte få något... Nej, men man måste stå still. Åh, oh, nu då. Nej, grönt. Fan, grönt igen. Så här jävla flöde brukar det aldrig vara i trafiken. För han måste stå still och då kan man... Jag har skannaren. Och så trycker jag på C och så... Ska vi se här. Det är ju lite synd för att jag... Du har ingen försäkring. Stoppa den jäveln. Har han det? Är det så? Va? Okej. Så. Jag åker släggan fram. Vill du ta det? Det ska jag göra. Du kan ta det. Ja, då ska vi se. Först stannar jag för att då... Han har ingen försäkring. Var det du sa? Sa du det, Mats? Beredd. Ja. Fick jag minus 2, så förmodligen har du gjort någonting fel. Jag sa ju det. Stod det i databasen? Ska vi se. Hans körkort är okej. Och det där är han. Nej, jag glömde kolla in försäkringen. Då skannar jag hans bil. Stå inte med pistolen riktad mot honom. Vadå, han försöker åt.
Han har visst försäkring. Ja, men jag skannar ju. Det är ingenting som är fel. Han är model citizen. Okej, jag ska skanna igen. Everything's fine. You're good to go. Bye. Vehicle information. Insurance status invalid. Va? Ja, och för mig hade han det. Då får jag prova att prata med. Ja, gör det. Men nu, då får du stanna honom först. Ja, nu har han. Ja. Hank, kom, vi stannar honom igen. Pistolet, spaden. Nej! Vi tar en ny. Och så ser vi om vi får olika. Han har ingen försäkring på min skärm. Nej, är det så illa? Så att du måste ta ärendet om du upptäcker det, liksom. Kanske. Det är ju jättemärkligt. Det borde ju synka, tycker man. Ja, fan. Här står vi vid brandpost, kolla. Den får du till och med bärga. Fan. Vad är en böter först? Ja, bra. Och sen bärgar han. Alltså, okej, så multiplayern är lite prutt. Lite, det funkar så där skulle man kanske säga. Men jag tror, rätta mig om jag har fel, men jag tror att det är det här som folk på något sätt har önskat sig med alla de här polismoddarna i GTA. Att man så här, ja, vill ha det. Ja, det är det här de... Wow, wow, wow! Oh. Vad gör han? Han går, fan, jaywalking. Det där, nej, honom plockar jag. Här, springer fram. Det är bredvid honom som seglar genom luften i sittande ställning. Ja, de ser går i varandra nu, men... I need to see your ID, please. Nu tar jag ID på han. Jävlar, gå ner och kolla i backen. Det här är inte okej. Okay. Sitter ner på min skärm. Jag tänker ge honom en varning, tänker jag göra. Ja. För jaywalking. I'm not gonna give you a ticket. Va? Fick jag 5 minus för det? What a relief. Varför då? Igen. Det är så mycket som händer, Mats. Och du kommer spelar springa med en spatel bakom. Hur kul det händer. Alltså, det är så mycket märkligt. Det jag funderar på är, kan du ha valt fel alternativ där du skulle igen? Jaha, du menar att den hoppade kanske i min... Oj, dit kan jag inte åka. Ja, jag menar att du kanske råkar välja fel alternativ. Så det kan ha varit. Den är lite... Jag har gjort någonting. Det har hänt förut. Vi skannar någon jävel. Ja. Ja. Han kör som en sopa, vi ska se. Valid insurance. Kvandar. Den här? Ska vi se vad den säger på min? Ja. Invalid registration, säger jag. Så, då är frågan om... Oregistration, okej, den bytte. Jaha. Det såg inte samma bil, skitsamma. Oj, vad hon gled. Hennes ID har gått ut också och hon har inget körkort. Stoppa den. Hon vinglar, hon är full. Ser du hon vinglar? Ja. Hon är full som ett ägg. Men okej, men då plockar du henne på registreringen och att hon inte har något körkort. Precis. Jag ska bara kolla här, men det står. Hon har ingen körkort, hon har ingen ID. Och precis, registreringen bilen har gått ut. Hon är dessutom inne i sin bil. Det kan inte vara lagligt. Jag tänker faktiskt säga att hon inte hade... Hennes ögon... Alltså, jag måste ta en screenshot. Nobody can drive perfectly straight. Hon säger att man inte, ingen kan köra till, kan köra helt rakt. Please show me your license, men du ska se hur hon ser ut på min skärm. Yes, officer. There you go. Det här är hennes körkort. Är det här verkligen hon? Svårt att se. Ja, jag får väl gå på det då. Hon har ju inget körkort, står det i databasen. Står det? Då är det falskt i så fall. Ja, det är förmodligen. Den här böter för att stå för långt ut så länge. Då ska jag faktiskt kolla igen. För då är inte det där hon. Hon har väl ett fake körkort då? Eller hon, ja, hon har snott det. Ska vi se. Drivers. Nej, nej, det där var inte hennes kort. Okej, okay, då blir det... Kastar jag boken i ansiktet. Många fler som felparkerar sig på natten. Är det det du sysslar med nu? Felparkeringen? Ja, ja. Ur bilen? Jaha, hon var i bilen. Först så söker vi igenom dig. I will proceed with the search. Please cooperate. Nej men snälla! Så kommer han som en jävla... Hon hade fuktiga russin och en tändare på sig. Har jag skäl att söka igenom bilen, säger du? Jag ska ta lite test här och så kan du göra det sen. Ja, jag tror det.
i och med att hon har till och med druckit, så ja, hon, du ja, kan jag kollar, vi kollar bilen. Hon har snacks. You'll take a test to see if you've been driving under the influence of drugs. Hon har fake ID. Mm. Och ingen insurance. Snacks. There's a ticket for not having valid insurance. Snacks. Och sen så kommer jag att arrestera henne till följd av att hon körde med... Vad sa jag att hon hade? Amfetamin i kroppen? Var det det hon hade? Jag kommer inte ihåg. En chokladkaka i bakluckan. Nej, i bakluckan. Det hade hon inte. Bussbiljett har hon här också. Använder hon inte den, då har du sluppit allt det här. Vehicle here that needs towing. I need some backup here. Take a suspect into custody. Ah, det kändes väldigt rörigt, men å andra sidan två vita poliser som ah, jag blev påkörd, Mats! Ser det? Så det här spelet upptäckte att jag försökte nämna rasmotsättningarna inom amerikansk polis och de bara nej, inte inte prata högt. Då ska vi se om jag kan göra en hand. Oj. Hur gör du det där? Oj. Wow! Den har dessutom redan en bil på flaket. What the fuck is happening? Här har det skett en olycka också. Det är ju så här. Va? Unreal Engine är... kan vara i rätt händer helt fantastisk. Men det här är ju precis som de gamla simulatorerna. Fast det är snyggare. Det är en polerad bajskorv. Alltså, när det funkar, som sagt, jag har suttit i 8 timmar för att det är väldigt roligt. Men det är så mycket som är bäng. Okej, vem är det? Gick du in i hans baklucka? Jag hade ett pistol där, jag ska kolla om man har. Ja, det är bara book 'em. Tack. Ska vi se, ska jag... Smal polisskolan-referens var det. Alla som reagerade på den får en stjärna i kanten. Tack Patreons för att ni står ut. Så. Ja, vi gör den här olyckan, det var ingen kul längre. Var är du någonstans nu då? Ja, du sitter i bilen. Jag sitter i passagerarsätet. Ja, det var nära till stationen polisen. I alla fall. Ja, det var ju här, ja. Och tvärs över gatan från polisstationen. Vi tar varsin nu. Nu jävlar. Okay. Vi bara drar iväg med blåljus. Oj, vad nära! Oh, han körde rakt in i din bil! Han körde på mig, vad fan! Ja, men vi ska scanna skylten först också så vi vet om man har något fuffigt först. Ja, scanna. Ingen försäkring heller. Oj, olycka precis framför oss. Och någon som åkte och tittade, vet du. Jäkla rubberneckers. Och inga... Nej, han inte ens bromsa den här jäveln, vet du. Hej, hej, my lady. Please show me your license and vehicle registration. 08, är det? Yes, officer. There you go. 08 är gränsen. Ja, så då, jag fick upp, den här personen har kört full. Så att, jag säger ja. Ska vi se här, då gör vi handcuff, narkotics, alkohol, så. That vehicle crossed a straight line. It's dangerous, officer. Nej, hon är clean, den här, alltså. Jag ska kolla hennes bil bara. Ja, så hon inte har någonting. Är det hennes? Den här gråa, ja. Plåta allting redan? Ja, jag har plåtat. Yes. Och han då? Du har missat lite grejer på bilen. Please show me your ID and vehicle insurance. Tack. Plus istället. Och han har dessutom Mariana i blodet också. Det blir en search på dig. Kindly cooperate with me. Kolla bilen och se om han har chips. Mm. Oj, han har både gräs och choklad. Driving under. Vad sa jag att han körde med cannabis i kroppen, va? Mm. Ja, och alkohol. I found an illegal item. Sa du det? Sa du? Sa jag det? En pistol. Okej. Okay. Hade han ens gun permit, måste jag kolla. Inte. Gun permit, no. Okej, okay. Vad är därför då? Open warrant, han var ju... han är efterlyst. Nej, han det också? Ja. Han hade en gurka i baksätet, Mats.
Get him! Jag vill inte veta. Han måste... Vad är han nu då? Har du skickat en bil på honom eller? Är han borttransporterad? Jag har inte gjort det. Men var är han någonstans? Ja, han står här borta! Han försöker vara osynlig! Har jag flyttat på sig? Hörru, fuckface. Gjorde han det? Den här ska få din olycksrapport i alla fall. Är du bakom mig nu? Jag har ingen aning om var du är någonstans. Jag är här. Du gör som blind! Jag är här! Motsatt. Oj! Olycka på andra sidan gatan. Alltså alltid när man står still i det här spelet så smäller det jämnt och ständigt. Jaha, vårt skift är över. Ja, you're free to go. Då ska vi se var vi åker hem någonstans då. Åh, jävlar vad du kör! Ja, jag slår på blå ljus också. Så vi kommer hem fortare. Var ska vi då? Hemåt, jag vet inte! Bästa sound of the police! Bästa sound of the police! Oj, oj, oj! Systern hem får bjuda på donut! Är det här polisstationen? Nej. Vilken jävla pit maneuver! Det roliga är att jag fick inga minuspoäng för något av det där. Sådär, det får räcka för idag, men vi kanske återvänder till det här för att ju mer vi låser upp desto tyngre... Någon gång måste vi få hamna i en firefight liksom. Jag tänker det, eller i alla fall använda tasen. Eller hur? Kanske du hade gjort. Ja, jag har gjort det några gånger, men inte på video. Det finns dock, om du är Patreon så finns det ett avsnitt av Simulator Extra. Där jag spelar lite själv och bara ger dig en liten, liten smakbit av det här. Utan Mats och under kontrollerade former. Vilket är mycket tråkigare, men om du vill se spelet i den formen så finns det på patreon.com/onemanchonevoices. Men communityn får väl tycka till. Ska vi återvända och polisa mer? Det måste... Jag tycker det. Jag tycker det också. Jävlar. Men jag menar, utan mig är väl automatiskt under kontrollerade former. Ja. Förstår du vad jag menar när jag säger att det här känns som ett sånt här en gammal simulator som de var förr, där man har den här, som du uttryckte det, den här, man vill göra någonting och har mycket goda tankar men inte kapaciteten att sätta allting, alla pusselbitar på plats liksom. Ja, men det känns ändå som att de har försökt med det här. Ja, absolut. För att de har också... försökt göra någonting men de har inte riktigt klarat av det. Nej, och det är sån jävla liksom paragrafryttande på hur, för att klara dig med 100 liksom conduct points så måste du så här, först berätta varför du stoppar dem och sen fråga om ID och kontrollera allting sånt. Och sen, det hjälper ju inte om det är så här, hon har kört med Mariana i kroppen. Och sen så när du då ska börja arrestera, du får ju inga hints utan det är så här, du måste ha kvar det i huvudet och annars får du ta upp. Så här, ja men du vet, få ta upp handboken och läsa, det gjorde jag mycket i början. Så här, vad är alkoholgränsen och vad är den lagliga gränsen för Mariana i den här delstaten? Så det är mycket sånt där de försöker göra rätt liksom. Ja, men det kan ju nästan man har en manual och en anteckningsblock. Ja, men precis. Jag skickar en bild i chatten på där en som du arresterar. Ja, okej. Okay. Såg lite misstänkt ut måste jag säga. Jag lägger upp den i bild för dig som Jag fattar misstankar direkt. Alltså du är sån, jag vet inte, det är Sherlock och du. Du kan liksom se såna där detaljer som ingen annan fångar. Två subtila hint. Ja, vill du att jag och Mats ska lägga mer tid på det här av någon märklig anledning så får du hemskt gärna hjälpa oss via Patreon. Eller om du inte kan det så gör det som YouTube kräver, det vill säga tryck på en like och så och prenumerera på det här skräpet så missar du inget nytt avsnitt om du nu är lika skadad i huvudet som vi och tycker att det här är kul. Så... Det måste finnas tiotals som är det. Ja, just nu. Drömmen är ju att vi når till 1000 idioter. Och vi är ju på 960 plus nu. Så att, tack så mycket för idag, Mats. Tack själv. Alltid ett nöje. Får se om du håller kvar vid den åsikten när jag säger so long, see you later. Ja, du sjöng åtminstone inte den här gången.